Areton Shampoo Bar, den essentiella shampoobaren för hår och hårbotten, lavendeldoft. Den är funktionell för fett och starkt hår. Om du har skadat, svagt och matt hår. Denna shampoobar är för dig. Den hjälper ditt hår att se starkt, silkeslänt och glänsande ut och lämnar en touch av lavendelsmak. Kom ihåg att blöta och skölja håret för utmärkt resultat. Areton Shampoo Bar är perfekt för dig.